Här har jag en helt vanlig klassisk startsida för min canvaskurs. Jag skulle vilja ha den lite tajtare och lite mer välkomnande. Och då har jag gjort så här att jag har börjat med att gå in på sidor. Och så har jag gjort en sida som jag tänker ska bli den nya startsidan. För att lätt hitta den döpte jag den till startsida, men den kan egentligen heta precis vad som helst. Här har jag redan börjat med att bädda in en kursintroduktionsfilm. Och jag har lagt in designelement som gör att jag kan ha spalter under. Det tänkte jag inte visa dig nu, men jag ska visa dig hur jag gör för att lägga till länkarna. Då går jag upp och så väljer jag att jag vill redigera min sida. Och här vill jag nu ha in länkar till det som studenterna ska kunna hitta i kursen. Och då behöver jag själv veta vad det är för typ av material. Till att börja med så har jag ett dokument som de ska ha och då väljer jag att jag vill infoga ett dokument och det är ett kursdokument för det finns redan uppladdat i kursen. Och så bara markerar jag det dokument som ska in. Och du ser att Canvas själv fyller i vad dokumentet heter. Jag stänger sidorutan igen. Nästa sak jag vill ha in är en länk till en diskussion. Och nu finns ju inte diskussion med i den här infogalistan utan då väljer jag att det jag vill göra är en kurslänk. Och så går jag till avdelningen för diskussioner och klickar på den diskussion som ska läggas till. Och så tar jag bara och byter rad. För det sista jag vill ha in nu, det är en uppgift och de finns också här under kurslänkar. Så jag hittar uppgifter och så klickar jag på den uppgift som ska läggas till. Och sen kan jag stänga. Och det här var det sista jag skulle ha så jag tar och väljer spara och publicera. Men innan jag vågar sätta den här sidan som startsida så vill jag verkligen kontrollera i studentens vy så att alla länkarna jag la in är korrekta. Så jag växlar till studentens vy. Och så ska jag testa mina länkar. Dokumentet funkar. Och det går också att ladda ner där om studenterna vill ladda hem det. Länken till diskussionen funkar. Och länken till hemtentan funkar också. Tentan är låst och det spelar ingen roll. Det viktiga är att jag ser att länken fungerar. Om det nu skulle vara så att någon länk inte fungerar så är det nästan helt säkert så att det jag har länkat till antingen är opublicerat eller ligger i en opublicerad modul. Så det är där jag behöver börja med felsökningen. Men jag tar och lämnar studentens vy och så tar jag och går tillbaka till visa alla sidor. Och nu är det två steg för att få den här sidan som startsida i min kurs. Det första är att jag måste inne bland sidor tala om att den ska kunna användas som framsida. Och det andra är att jag går till kursens startsida. Och så väljer jag att jag vill välja startsida och att jag vill ha sidornas framsida som startsida. Och så sparar jag. Lägg märke till att jag också fick kursens namn uppe ovanför min välkomstfilm. Det lägger Canvas själv dit när jag väljer en sida som startsida i kursen. Om jag senare vill ändra till en annan startsida så är det bara att gå till sidor och välja visa alla sidor. Och sen så välja en annan sida och välja att den ska vara framsida. Då kommer det att ändras med en gång. Och om jag helt och hållet vill plocka bort valet av startsida och ha modulerna som start igen så klickar jag på välj startsida och så väljer jag igen att jag vill ha kursmoduler som startsida. Det finns också ett annat möjligt val som ofta kan vara användbart och det är att välja kursöversikten som startsida för kursen. Och det som är unikt med just kursöversikten det är att den har en övre del där du som lärare kan lägga in material genom att klicka på redigera. Och sen har den en nedre del där du automatiskt får en sammanfattning av de inlämningsuppgifter som finns i kursen sorterade i ordning efter sista inlämningsdatum.